Det här är min coola mobil episod 2. Shit. Fan. Batterinivå låg. Så det är simkort. Fan. Fan, lite funkar inte. Det finns en tutorial på nätet. Fan, heter mobilen. Oj, det här passar verkligen ihop med allt det jag försöker leta efter. Skitsuppet. Sagt, det går inte att hitta något tutorials på. Ja, sånt. Nej. Se på den coola modellen. Direkt. Coolt. Snygg mobil. Det ser som att man... Den är ganska lik. Coolt. Jag måste sätta i. Roligt batteri också. Oj, coolt. Nu ska vi starta den. Så den är likadan. Nästan lika coolt. Cool färg på baksidan. Coolt. Och den episoden slut. Min coola gamla Nokia. Skitbra. Subscriba. Du vet, det är extra av kvalitet video.